Do you need me? Do you think I'm pretty? I'm gonna make you feel like cheating, cause no, not real, or you were cooler than tasting all good. Jag tänkte bara helt enkelt göra en kort liten hårvideo. Och jag idag ska visa er hur jag gör min resinoljebehandling i håret ungefär 2 gånger i veckan eller 1 gång i veckan. Det känns inte som att det skulle göra någonting om jag gör det 1 gång i veckan, jag vet inte. Det känns inte som att det... Ja, Bente, du borde ha lärt dig svenska i skolan. Jag känner bara att 2 gånger i veckan känns mer legit, att det skulle faktiskt ge resultat. Jag vet inte varför, jag bara tycker det. Ja, i alla fall, resinolja, vad fan är det ens? Resinolja är en olja som gör att ditt hår helt enkelt ska växa snabbare. Min resinolja burk ser ut så här. Vem fan har ollat på min resinoljeflaska? Så här ser den ut. Jag har köpt 500 ml på... Ja, det var det. Jag skulle bara extra kolla så det verkligen var 500 ml. Jag har köpt 500 ml resinolja på bodystore. Tror det hette, bodystore.com. Eller ja, det som jag egentligen gjorde var att jag gick in på en sida som heter resinolja.com. Och där står det lite så här anledningen till varför du ska använda resinolja, hur det, vad det gör för håret och... Ja, du vet, det står en massa grejer där om varför resinolja är bra för håret. Och där finns även en knapp som är en länk till bodystore.com där du kan köpa resinoljan. Antingen 100 ml tror jag det är. Ja, antingen 100 ml eller 500 ml. Jag tycker personligen det är mer värt att köpa 500 ml istället för att köpa en 100 ml typ varje månad eller något sånt där. Och sen kostar det bara typ 118, runt 120 kronor. Varför min dörr öppen? Det är så obehagligt. Let's close that motherfucker. De är så jävla snabba med leveranser på bodystore tycker jag. Det tar liksom 2 dagar eller 3 att få sitt paket med den här. Och den håller jättelänge. I alla fall, jag använder resinolja i hårbotten. Men ett trick som jag har för att resinolja... Alltså jag tycker inte att resinolja funkade riktigt när jag bara hade i det som vanligt. Och lät det vara. Utan det jag gör samtidigt som jag kör med resinoljan, det är att jag kör inversion method. Vad fan är det för någonting nu? Varför snackar du för jiddrig skit, va? Inversion method är helt enkelt att du släpper ut håret helt fritt. Sätter dig på en stol eller på sängkanten eller vad fan du vill, sätter dig på bordet, på taket eller vad fan du vill. Men du kan sätta dig på knä i alla fall. Där ska du luta huvudet framåt och sen så ska du massera hårbotten i 4-5 minuter. Det här gör jag helt enkelt tillsammans med resinoljan. Alltså jag har resinoljan framför mig och så tar jag lite och masserar. Man tar så mycket som man känner att man behöver så att hela hårbotten är täckt. Jag brukar ta ganska mycket faktiskt till och med. Inversion method, varför fan ska du ställa dig upp och ner och massera hårbotten? Du är inte kok! Grejen med det är helt enkelt att man sätter igång blodflödet i huvudet som gör att det hjälper dina hårsäckar att arbeta lite bättre. För blod och hårsäckar bara, ja hej, trevligt och råkat. De är jättebra kompisar helt enkelt. Så att det gör helt enkelt att håret växer bättre. Det är några som har mejlat mig som har sagt liksom bara, du borde prova att ha olivolja och kanel i håret samtidigt som du gör immersion method. Men grejen är den att det är inte kanelen eller olivoljan som gör... Definitivt inte kanel. Jag fattar inte varför man skulle ha kanel i håret. Kan någon förklara det för mig? Jag vill ingen jävla julgröt heller! Inversion method ska man köra 1 gång varje dag. Och det har jag faktiskt hållit nu. Man behöver inte köra med resinolja varje dag. Det ska man inte göra. Man behöver inte köra med någon eller varje dag. Men 1 gång i veckan kan man liksom lägga till en... Vilken olja du vill. Du kan köra olivolja, kokosolja, resinolja, bajsolja om du vill. Vilken olja som helst finns. Vi tar inte rapsolja bara för det är dåligt för huden. Hur som helst så det gör ingenting att du inte har olja i resten av veckan för att dina liksom så här fetter i håret är bara bra att arbeta upp ibland så att håret bara kan producera sitt eget fett. Men en eller två gånger i veckan så kan du köra på vilken olja du vill förutom rapsolja. Jag brukar faktiskt köra resinolja och kokosolja blandat. Jag kör resinolja och kokosolja blandat för att resinolja ska man bara ha i topp botten av håret. Eller ja, det gör jag i alla fall för att jag har lagt märke till att håret bara så här blir det av resinolja i topparna. Men däremot så mår topparna bättre av kokosoljan. Så jag tänker helt enkelt att jag sätter igång med det. Nu har jag en jättebajsdålig borste men jag vet inte vad man får tag på bättre borstar. Ja, hur som helst. Mitt hår är inte superkort längre.
Det är jag jätteglad för. Det har verkligen växt ganska mycket faktiskt till och med. Jämfört med vad det har varit förut. Och ni ser liksom utväxten, den är ju för fan mig brutal. Den är för fan mig inte okej. Håret är ner hit till, alltså det är typ till mitt nyckelbenet om man drar i det så här. Men ja, vi säger att det är ner till nyckelbenet, mitt hår. Mitt mål till sommaren är att få håret nedanför nyckelbenet. Alltså, det ska vara en sån här bit. En sån bit ska det ha vuxit till sommaren. Det har jag bestämt. Så jag tycker helt enkelt att vi sätter igång med den här metoden som jag kör på. Hur det funkar. Så här ser jag ut nu i hårbotten. Eller ja, jag ser helt crazy. Jag tror inte att resinoljan på typ Ecolia och på den här sidan är samma som den på apoteket. Men den på apoteket är nog inte kallpressad, jag är inte säker. Men hur som helst. Nu så brukar jag göra så här. Att jag tar kokosolja i topparna. För som sagt, försök att undvika att ha resinolja i topparna så mycket som möjligt. För att topparna verkar inte tycka om det så mycket. Det ser som sagge typ. Nu är mitt hår dränkt i massa olja. Jag hatar. Jag bara hej, jag tänkte det skulle vara så här nära. Och så brukar jag ha så här typ 1-2 timmar för att jag orkar inte sova med det. Just att jag sover sällan ensam och jag vill inte liksom att han ska få en massa kokos i hela ansikte och grejer så. Men det du ska göra i alla fall nu är att du sätter en handduk runt huvudet. Jag sätter en handduk runt huvudet för att hålla värmen liksom. För att säger varför det, men det är så. Helt enkelt. Och sen duschar jag ur det. Och duscha inte ur det med vanligt shampoo, för då dödar jag dig. Duscha inte ur det med vanligt shampoo, för jag testade det första gången jag gjorde det här. Och då, mina damer och herrar, försvann hela magin med kokosolja i huvudet. Vad var ens poängen liksom? Den gjorde allt bara försvann liksom. Jag har köpt, som jag sa i den förra videon om hår, så har jag köpt Dr. Organics Virgin coconut oil. Den är inte virgin längre, vi kan säga. Kokosnötsoljans shampoo. Och för bästa alternativ så köpte jag även balsamet till det här shampoot. Det är väl värt om man ska ha bra hår antar jag. Så använd de här produkterna. Eller om ni inte har råd med såna här produkter och använder såna här vanliga skitprodukter, så använd bara balsam i så fall. Okej, resinoljan kan bli lite svår att få bort med bara balsam. Om ni inte har den här typen av shampoo eller balsam, så kör inte den här metoden. Utan kör i så fall hellre de här metoderna var för sig. Att du kör resinoljemetoden och sen bara tvättar du med vanligt shampoo och balsam. Och sen att du kör kokosnötsmasken och sen tvättar du med bara balsam. För att ditt hår ska kunna växa som det ska och för att det ska kunna växa bra, så måste du må bra och äta rätt och ha rätt vitaminer i dig. Så det ska vi prata om nästa gång jag gör en hårvideo. Och jag är så trevligt. Jag vill inte följa mig på Instagram och Snapstory. Så hörs vi snart igen. Anyone say so för häga jag här. Godnatt. Patt. Fatt. Fladder fett fitte fatt.